Välkommen hit! I veckans video ska jag lägga bara några minuter på att måla ett spontant minilandskap. Jag använder blå tejp för att skydda en vit ram runt pappret, men annars har jag faktiskt inte gjort någonting för att förbereda pappret idag. Det är ett kallpressat papper med lite struktur på, och för att kunna nyttja den här riktigt torra känslan så valde jag att inte fukta pappret innan som jag brukar göra för att jämna ut limningen. Så jag målar på torrt papper med en mjuk pensel och använder de färger som finns i min palett. Planen jag gjorde för den här målningen var att det ska vara grönt nere och blått uppe, himmel och mark. Annars så är jag ganska spontan. Jag ser till att lämna lite vitt i mitten där jag vill att ljuset ska stråla fram. För att framhäva ljuset lite mer så lägger jag gärna mörka färger ut mot kanterna. Och jag blandar hejvilt det som finns på paletten här. Jag har grönt av till exempel Permanent Sap Green, Perlin Green, blått av Ultramarine Blue och Cerulean Blue. Här nere på pappret så använder jag en ganska torr pensel för att liksom bara skrapa av färgen så att det blir ordentlig struktur. För att himlen är långt bort så den kan vara lite slätare i utseendet än marken. Om marken är närmare då kan det vara bra att använda varma färger, gult och grönt. Och lite skrovlig struktur. Ljuset som kommer in i mitten är varmt gult till sin färg och den tonar ut i rött. Det är därför jag har lagt det lite i kanterna. Och sen går det över i grönt och sist av allt blått som jag har allra längst bort från ljuset i skuggorna. Jag är försiktig med detaljer men jag lägger till lite grann här på slutet. Och av någon anledning så är jag barnsligt förtjust i att skvätta färg på pappret. Jag tycker att det ger en snabb
effekt och en stor förändring till utseendet på hela bilden. Jag väntar till det torkar och så tar jag av tejpen och sen är det i princip klart. Eller i princip, det är klart. Såna här kan man ju göra flera stycken om dagen, för det går ju bara på några minuter. Vi ses igen nästa vecka. Ha det bra så länge!